Örebro Hockey Play presenteras av Tandvårdshuset på Storgatan 8 i Örebro. Ja, Jörgen, äntligen dags för match igen. Matchvärmningen avklarad här. Hur är läget i laget? Men det är väl jättebra. Alla är tillgängliga och det, vi har kört lite extra med de som inte är med i laget, så att det är en lyx att ha för många spelare. Mm. Ja, det har varit intensivt matchande här. Nu har ni egentligen fått träna lite här under veckan och nu match ikväll. Vad har ni fokuserat på under veckan? Ja, egentligen lite av allt möjligt. Försöka återkoppla till det man pratade om innan och sätta liksom spelsystemet. Ganska, kanske lite mer mot försvarsspel i egen zon, men jag tycker killarna har haft en bra intensitet och sådär. Så att vi ser fram emot kvällens match. Mm. Rögle ikväll står för motståndet. Inlett säsongen starkt med 3 av 4 segrar. Vad väntar ikväll? Ja, en jävla kul match. Det är, ikväll är det så här, mamma och pappa blir skitklara, för det, vilket lag som än vinner så är de nöjda. Jag vill att Örebro ska vinna och då tror jag vi måste se upp med deras, de är ganska speediga när de väl vänder spelet och så där. Annars i övrigt är de struktur och kompakta och välorganiserade, så att det blir en kul utmaning. Rögle, din moderklubb, hur speciell match är det för egen del? Ja, men det är ju mer än normalt såklart. Jag känner för Örebro nu och jobbar här och sådär. Men det är klart att har man gjort 20 år i en klubb så är det klart att det sätter sina spår. Jag känner fortfarande en del folk runt laget och sådär. Så att det är en viktig match att vinna så att man kan tacka dem. Mm. Vad blir nycklarna då för att det ska bli 3 poäng ikväll? Ja, men jag tror ändå att ha balans mellan överambitionen att anfalla och se till att också ha respekt för motståndet. Jag tycker att vi är bra när vi liksom får hitta den där balansen mellan de två faserna. Så att, det tror jag är nyckeln ikväll. Ni gör om lite i kedjorna inför kvällens match. Vad kan du berätta om det? Ja, men det gör vi. Vi flyttar Boucher tillbaka med Mastomäki och Glenn. De tillsammans i fjol har ju alla på näthinnan, tror jag, en fantastisk kedja. Vine flyttar in med Ludvig och ju, för att klippa. Lodda va? Typ. Det är många namn ibland. Ja, men så är det. Viktor är tillbaka i laguppställningen och spelar med Rensfeldt och Weinstock. Och det är himla kul. Så Weine får vara lite pappa åt dem nu istället ett tag. Och sen sätter vi ihop Agenda, Harper och Rask. Och, ja, men vi tror väl på att deras fart och spelintelligens kan blomma ut. Så vi behåller egentligen bara första kedjan. Så att, ja, men det är spännande förändringar tycker jag som ska kunna falla väl ut. Du har ju haft ansvaret här för powerplay. Vad blir nycklarna för att ni ska få utdelning i powerplay ikväll? Ja, men jag tycker strukturen och sättet vi spelar på tycker jag är bra. Jag tycker att det brister lite grann i den här avgörande passen. Pucken kommer inte riktigt där vi vill. Det blir inte ett direkt skott till exempel. Vi har haft lite för lite tryck på kassen, men jag hoppas vi rättar till ikväll. Vi har pratat mycket om det, att ha mer folk nära mål så att det blir jobbigare för deras målvakt att se pucken helt enkelt. Ja, några timmar kvar nu till nedsläpp. Hur laddar du upp inför kvällens match? Jag går in i gymmet och sen så äter jag en god lunch och så kanske en liten kvart på soffan och sen är det dags. Härligt, Jörgen. Kör hårt ikväll. Tack.